Okej, vi ska starta den här episoden genom att enchanta en pilbåge. Ska se om vi kan få någon 11. Power 2. Bättre än power 1 i alla fall. Okej, så idag så vet jag inte riktigt var vi ska. Jag tror att vi ska helt enkelt bara explora lite. Se om vi kan hitta någonting. Hitta någonting nytt. Ses där uppe. Så jag har fått kommentarer om att vad heter det? White Wolf finns i Dungeon 1. Så att jag vill kolla in det. Jag kommer inte ihåg vad som exakt var i Dungeon 1. Så jag vill kolla, och det är Firespec 2. Okej. Undrar vad. Ja, kanske det. I alla fall. Dungeon 1. Okej. Ska vi se om vi kan hitta de här. Eller ettan. Eller ja. Vad säger jag? Ja, just det. Jag kommer ju aldrig längre än detta. Och jag tror att. Så jag ska nog ha den där. Nej, först jag ska ha den där. Jag tror att de här gastarna är egentligen bara för att störa mig. Jag ska ha det på 8. Så ska jag. Okej, ursäkta för det där. Jag sänkte på mitt headset nu så att jag slipper höra alla de här gastarna. Wow. Oh my god. Så jag tror att jag borde kunna mina igenom den här obsidian. Ja, kan mina igenom den jättesnabbt faktiskt. Se om vi kan komma ner. För jag tror att gastarna är bara till för att göra en liten rädd. Och att det ska vara störande. För att de är väldigt störande. Speciellt när man inte, när man tror att de bara ska börja skjuta på en. Helt plötsligt. Kan jag hitta någonting här nere? Så ska jag lägga ner lite lava. Äta lite. Så ska jag se om de kan komma hit. Okej. Ta upp lavan. Så jag vill kunna komma ner här. Då ska vi försöka komma ner här. Okej, så jag ska testa att lägga ner lite vatten. Och se vad som finns här nere. Wow, det var faktiskt gastar. Holy smokes. Shit. Oh my god. Hej. Jag måste verkligen få bort gastbanorna. Okej, bort med dig. Oh, där är en gastbanor. Nej, var är den? Där fick jag den, tror jag. Var är den enda? Wow! Shit! Jag hatar att jag tar åt en flash. Det är det sämsta. Okej, så. Alla zombies bara sprang iväg. Det var en till. Va? Fick jag inte ner den? Nej, lägg av. Så, Oh shit. Jag vill kolla vad som är där nere. Jag antar att det är en annan dungeon där då. Men att detta är dungeon 1. Det är galet. Okej, jag ska försöka springa nu. Okej, nice. Nu fick vi den på riktigt. Okej. Ska
försöka lysa upp en liten del av detta stället snabbt. Okej. Okej, ska vi se om detta är white wool här nu då. Okej, ska bara försöka dö de här. Som är bra med dem är att det inte är någon den kan helt enkelt inte ta slut. Kom igen. Wheat wool, okej. Okay. Nice. Ska lämna dem där, tror jag. Så tror jag att vi ska försöka ta oss ner här nu. Oh, jag är inte med vattnet. Skit. Okej. Okay. Ja, vattnet är borta. Okej, okay, ska bara ta oss ner lite snabbt. Och här kan vi bara gräva oss ner. Okej, okay, här är en annan dungeon. Oh, lysglitch tror jag. Eller? Kanske inte. Oh, kom du precis fram? Lysglitch eller? Kom igen. Ja. Kolgång. Tror jag hör en endman. Japp. Vad är det här? Okej, ska se om vi kan bara göra. Okej, döda den här. Dö! Okej. Ingenting här. Wow. Säg inte att detta är typ jättelångt ställe som bara är drygt liksom. Enemies överallt. Och de här vet jag inte vad de tillför. Okej, okay, får jag försöka ta oss igenom här då. Oh shit. Wow. Wedgestone. Spawner och mossy cobblestone. Massa wedgestone. Det här vill man se i survival. Åh nej! Du kan bara få en dö. Du med. Skjut upp i taket. Och där borta är signs. Okej. Okay. Se vad som är här borta. Okej. Okay. Se om vi kan snappa och ta ut den här spanen också. Skit. Pilbåge. Skit. Ja, det får räcka. Smal. Vad stod det? Small kindness. Kindness menar jag. Det ser säkert ut. Men det där ser inte säkert ut. Oh. Bone meal, seeds. Nej. Vad glowstone är det? Jag såg inte att det var glowstone. Okej. Okay. Det behöver jag inte mer av. Så står det här. It's everything all. Dö. Wow. Förlåt. Ner med torches.
Nej, jag förstör en torches. Tror du att det var spawners här under? Okej, okay, så stod det. Is everything horrible? What's this? Aha, detta är en promote till Joe Hills. En YouTuber. Antagligen. Eller ja, jag vet att det är det. Jag måste äta. Okej, okay, så där nere är det en wool. Och detta är ett ställe där spindlar spanar. Så jag tror att jag ska göra en sån här dum sak igen och tunnla genom väggen. För jag vill inte ha med den spindel obsidian eller bedrock-grejen att göra överhuvudtaget. Och creeper. Wow. Rätt i mitt face. Wow. Okej. Wow, massa kist där nere. Shit, vad mycket kist det var där. Det är så mycket kist. Weird. Aldrig sett sådär. Någonting sånt. Okej. Okay. Ah, kom igen. Kom igen. Kom igen. Nu har spana, fortsätt bara spana. Oh. In. Orange wool. Ut. Okej. Okay. Så, iron bar. Ska bara äta lite snabbt så. Potion of regeneration är väldigt bra om man verkligen tar hits liksom hela tiden. Är det faktiskt väldigt bra. Och nu har den runnit slut. Och varför använder jag inte den här? Jag tror att du inte har någon mer. Jo, nej, det har inte visst. Okej, jag ska skaffa denna och du ska bort. Kom igen. Potion of så. Potion of strength en liten stund. Okej. Bättre att bästa ut dem istället. Okej, okay, då blä. Lippi. In hit kanske. Äta. Okej, okay, jag tror att jag ska bara skita i allting som var där. Kom igen! Okej, okay, så nu är jag lite. Wow! Det där sättades mycket. Väldigt, väldigt mycket. Okej, så nästa gång tror jag att jag ska skita i att ha kvar den. Men ser jag fortfarande regeneration. Enchanted leather armor. Bort med den. Bort med... Kom igen. Så. De kan fortsätta bråka. Så död den där. Och vad var det i denna? Wow my god! Vänta, jag vill nog ha den. Vad står det? Efficiency 5, Unbreaking 4, Fortune 3, Sharpness 5, Looting 3. Det låter rätt bra. Det var ändå tre slag. Okej, okay, så jag tror att jag har tagit allting som jag verkligen vill ha härifrån. Jag har ingen tid att stå där borta vid den
Två slag. Wow. Eller ett slag på varje. Jag tror jag hade skapat dem innan, men... ska se, hur kommer jag ner? Hej, jag såg dig. Hur kommer... Vänta, jag behöver en... Hej! Låt mig göra någonting. Vänta. Den där, sådär. Där, sådär. Så jag slipper äta. Och så ska vi bara springa iväg. Försöka ta oss härifrån. Så jag känner att jag hoppar över rätt mycket. Men jag tror inte jag gör det ändå faktiskt. Jag tror det är mer... Resten är liksom bara för att det ska vara mycket monster. Wow! De dör nästan alltid av ett slag. Okej, okay. Ska se om det är någonting här borta. Kanske här nere. Wow! Oh nej! Vänta, denna. Oh snap! Nej! Oh no! Oh nej! What? Allt detta är också borta? Vänta, vad har hänt? Eller allt detta är fortfarande kvar? Oh my god, varför är allt detta kvar? Jag har ingen aning om varför allt detta är kvar. Det är som att jag aldrig har varit här. Det var konstigt. Måste verkligen äta. Och där får jag en Skype-samtal. Eller Skype också. Ska jag rigga health? Okej, så jag har tänkt på vad som har hänt här. Och jag... Oh my god! Oh gosh. Okej, så jag ska bara försöka ta mig härifrån nu. Så att om jag någonsin råkar sätta ut min... kolla liksom såna här grejer, såna här små grejer som torches på vägen hit till exempel är helt borta. Men ändå så är jag kvar där. Så att jag kommer nog aldrig någonsin mer... stänga ner Minecraft på det sättet. För det verkar inte vara jättebra. Kolla, det ser ut som att jag inte ens har någonsin kommit in hit. Bara för det. Jag har ingen väg upp till exempel. Och nu vet jag inte vad som är här uppe. Vad kan vänta oss här uppe? Japp, allting är tillbaks. Surt. Bra. Inte kul att försöka ta bort den där gasbanen. Ska också blocka igen detta ifall jag ramlar ner. Så kan jag inte ramla ner alltså. Bort från spanen. Och nej. Vattnet där borta till exempel borta, så jag har ingen väg upp. Jag har ingen väg överhuvudtaget upp. Det är inte bra. Okej, spring. Det var inte bra. Shit, jag flyger. Okej, äta lite. Så jag ser ett
bra ut nu. Så att tror att jag ska försöka springa. Jädra skeleton. Okej, så där. Nice. Och jag är iväg upp. Hej! Lägg av. Så här uppe har jag alltså torches. Det där är konstigt. Jag ska ta mig härifrån i alla fall. Så jag antar att jag kommer få frågor om vad hände egentligen. Grejen är att om jag sätter ut den här signen. Om jag sätter ut den, då förlorar, om jag plockar upp den igen, då förlorar den alla enchantments. Och för att förhindra att det händer kan man klicka ner då på denna röda knappen här uppe som ni inte kan se. Om man klickar på den, om man då klickar ner Minecraft, och då sparar den inte så här precis därifrån. Och den blir en liten rollback. Denna gången blev det en stor rollback. Vanligtvis så brukar det bli kanske en eller två sekunder. Denna gången blev det en stor rollback. Vilket är inte alls bra. Och det var det som förstörde allting denna gången. Jag, själva spelaren dock, backade inte tillbaks jättemycket. Men allt jag gjorde backades tillbaka jättemycket verkligen. Så jag hade ens, det har aldrig hänt förut för mig. Så det är rätt bra att det händer första gången. För nästa gång som jag råkar sätta ut signen kommer jag inte stänga av liksom på det sättet. Jag vet inte riktigt vad tiden är på den här episoden. Men jag är rätt nöjd faktiskt ändå. Även fast det hände. Vi har de två första bullsen där. Och vi behöver bara tre till. Vilket är jättebra. Okej, white wool och orange wool. Och vi behöver cyan, blue och red. Red wool har jag faktiskt ingen aning om var den kan vara. Folk också säger att, eller vissa av er säger att, varför är röd så svår och sådana saker. Röd i växtmappar är nästan alltid det svåraste. Nästan alltid. Så ja, jag vet inte hur lång den episoden är, men jag kommer ändå säga att det är allt för idag. I nästa episod så vet jag inte riktigt vart vi ska. Jag ska försöka klura ut ett ställe där det kan vara bra att gå. Tänka igenom kanske lite vart jag har varit. Men i alla fall, det var allt för idag. Så ses vi i nästa video. Hej då.